Hej, välkommen till SNES Nintendo Switch Online! I förhållande så körde jag, lite tänkte jag säga, men jag körde tydligen 25 minuter Earthbound. Och idag är det dags för lite specialversioner då av Super Metroid och Super Mario World. Så vi börjar med Super Metroid. Kan man se här vad det är som är skillnaden egentligen? Samus is all geared up and ready to roll out. Okej, så det verkar som att, vi är helt enkelt fullt uppgraderade och redo för sista bossen ser det ut som, va? Ja, det ser ut så. Wow, det var ett tag sedan jag körde Super Metroid nu. Kanske dags att köra igen här. Jag har faktiskt klarat det här spelet 100%, så jag är lite, jag har ganska bra koll ändå liksom. Sen vet jag inte riktigt om jag kommer ihåg sista bossen just nu, men den ska nog kunna klara av. Vi har ändå fullt med missiler, fullt med liv, allt det här. Så där bör ju inte vara något problem. Men yes, alla de där statyerna blev gråa, för det betyder att vi har besegrat alla bossar innan då. Och nu är det dags att droppa ner. Nu kan vi hoppa ner. Wow. Ja, jag måste ju köra Metroid-spelen, känner jag nu. Alltså, de är bra faktiskt. Jag har ju klarat nästan alla Metroid-spel nu. Jag har klarat alla 2D-Metroid-spel kan man säga. Så det är nice. Vänta lite bara. Okej, nu kör vi. Så vi är väl nere nu i Torian, just det. Jo, men jag minns typ det här stället lite grann. Man kan savea där. Jag vet inte om det är värt det dock. Vi har ändå rewind nu liksom, så vi behöver knappast savea, kan jag tycka. Oh, Metroids. Tur att vi har Ice Beam. Annars hade det varit lite svårt faktiskt. Jag är lite noob, märker jag. Men jag får skylla på att det var ganska länge sedan jag klarade. Sen jag körde ett Metroid-spel nu liksom. Det var väl Dread som var senast jag körde, tror jag. Jag skaffade ju Dread på release faktiskt. Men valde att inte köra det förrän jag hade klarat alla andra Metroid. Men vad är det som händer här då? Ska vi inte kunna, eller måste man göra så typ? Hur man så? Nej. Vad händer? Vad gör jag? Nej, inte catch the taken. Vad händer? Hallå? Jag kan inte göra något. Lava? Jag vet inte vad som händer. Varför minns jag inte det här? Jag borde kunna. Jag tar ingen damage i alla fall. Men varför minns jag inte det här? Kan det vara att man ska typ använda en bomb eller något? Powerbomb? Nej, den dör ju inte. Vad var det här då? Ja, jag minns inte det här alltså. Det var så himla länge sedan jag körde här, men vi borde kunna gå in dit, kan jag tycka. Det är väl att vi måste döda alla Metroids då. Hur dödar man Metroids? Jag har glömt ju, det var ju så himla länge sedan. Är det Super Missiles? Nej, de gör ju inte något heller ju. Nej, vi får köra lite rewind nu tror jag. Men vi måste kunna vi måste kunna besegra dem på något sätt, känner jag. Jag för mig att det var ju ice. Man började ice beam, sen började man något mer typ. Kan vara att man ska skicka en missil. Det var det. Okej, då gör vi så. Vi skjuter. Och så skjuter vi en missil. Perfekt. Då ska vi se. Ska försöka inte ta för mycket damage. Hallå, vad händer? Varför kan jag inte använda super, eller vad heter det? Att man studsar så här. Så. Och så skjuter vi. Nej, så ja. Det var väl allihopa, va? Ja, tror jag i alla fall. Det borde vara det. Nej, det var det tydligen inte. Då springer vi vidare. Här hade vi en till. Okej. Ja, men skojar du eller? Hur gjorde man då? Så eller? Powerbomb, så typ. Ja, men kom igen. Tror du om jag minns det här eller?
Nu? Okej. Okay. Nu tar vi det lugnt här. Så. Så. Nu borde vi kunna gå vidare. Kan jag tycka. Annars vore det ju ytterst märkligt. Kom igen nu. Jajamän. Jag kan mina grejer. Jag kan mina grejer. Nej, det gör jag inte. Uppenbarligen. Nu borde vi... Ja, vi kanske måste skjuta dem här med faktiskt. Så. Och så. Härligt. Kommer typ få game over innan det är slut, men... ja, jag skyller på att det var länge sedan jag körde spelet. Nu ska vi se. Mycket sån här. Oh! Ja, men vi är med ändå. Vi är med ändå. Oh! Nej, men kom igen! Hur svårt ska det vara? Är det så man gör, eller? Jag vet inte ens, alltså. Vi kan ju inte riktigt döda några andra nu heller, va? För jag har ju en på mig, liksom. Mm. Kan vara att man ska använda sig av de här grejerna. Hur får man loss den? Hallå? Så här gjorde jag ju lite. Ja, nu gick det. Okej. Okay. Tydligen kan man lyckas ibland. Kom igen nu. Kom igen. Kan man skjuta neråt? Det kan man faktiskt. Det hade jag glömt. Kom igen. Där ja. Nu ska vi se här. Nu ska vi ta det lugnt. Tänkte jag säga, men blev inte riktigt så. Yes, vi kan gå vidare. Kroki. Det vore ju gött att kunna klara spelet här nu, men jag vet inte. Jag börjar ju så extremt dåligt, så kanske är lite tveksamt. Kom igen nu. Upp, så ja. Det går ju suveränt. Ah, men skojar du med mig, eller? Skojar du? Hur ska vi få loss den här nu då? Så. Okej, så man kunde få loss den så genom att bara bomba lite. Verkar som. Trodde jag i alla fall. Kom igen. Ja, vänta. Jag fick ju loss den. Det var bara att jag inte märkte det typ. Jätteskumt. Nu så. Så, herregud vad svårt det ska vara. Okej. Okay. Kom igen nu. Wow. Nu är vi någonstans här. Vad händer? Ska jag använda missiler eller? Jag minns inte ens alltså. Hur dödar vi dem? Den dör ju inte. Hallå? Superbomb? Ja, jag kunde bara gå vidare. Jaha. Vad har vi här då? Någon... Ja, just vilken... Oh my god, det är ju dum huvudet. Man kan ju ladda med... jag har glömt så himla mycket alltså. Det är sjukt hur mycket man glömmer på så kort tid. Det var ändå typ... ja, mindre än ett år sedan då som jag klarade spelet, tror jag. Ja, det är sjukt. Men nu händer någonting, eller? Tror det. Oh, wow! Okej. Okay. Ska vi göra någonting? Vi springer. Ah, nej! Nej, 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 nej. Nu dör vi snabbt här. Nu dör vi snabbt. Vad händer? Jag kan inte göra någonting, eller? Jag tror man måste dö där. Har jag för mig. Hoppas i alla fall. Annars så var jag ju ganska dålig nu. Uh-oh. Jag kan springa. Eller va? Jag kunde springa. Okej. Okay. Den lät mig leva med ett liv kvar. Det var ju snällt av dem. Vi kan ju gå in hit antar jag. Ja, men titta. Vi får en full missil load och full HP med, va? Jajamän, nu är vi redo. Ja, här var ju snällt av dem. Okej, nu kör vi. It's time. Vad bör man, 5 eller? Så. Ganska märklig mekanik, men så är det. Okidoki. Vad är det som händer här egentligen? En save-ruta där nere med. Alltså, wow. Kom igen. Ja, men kom igen då. Kom igen. Så, det är väl 3 eller? Jajamän, jag minns, jag minns. Jag vill ju typ klara allt det här, men jag vet inte om jag kommer hinna det. Är det mycket kvar på mappen eller? Nej, det är det inte alls ju. Vi kör, vi kör. Varför inte?
klara Super Metroid liksom. Det är inte helt dumt. Och nu är vi här ju. Kan vi ta oss igenom? Hur gjorde man? Uh-oh. Är det supermissiles eller? Någonting är det? Ja, det funkar, det funkar. Jajamän. Okej, okay. Ja då måste vi göra så nu. Eller kanske lättare att göra så. Jajamän. Kanske till och med kunna använda... ja, vanliga missiler typ. Eller? Kan man det? Tror det. Kom igen då. Jag tar himla mycket damage men... det är ju... får man räkna med. Kan jag så? Ja, kom igen. Kom igen då. Så ja. Härligt. Och så gör vi så. Skicka lite missiler bara. Vi bara skickar dem. Vi bara skickar dem. Kom igen. Sådär ja. Uh-oh. Här har vi den. The Mother Brain. Kom igen. Så ja. Skickar vi bara missilerna. Nu skickar vi dem bara. Det här minns jag lite grann. Det är väldigt likt Metroid 1-bossen faktiskt. Om ni har kört det spelet. Det är ju... ja, i princip samma boss kan man säga. Kom igen. Bara spamma missiler. Så man klarar denna bossen tror jag. Kom igen. Kom igen. Lite till. Där har vi det. Jag har för mig att vi inte är klara än dock. Det känns som att... ja, det är en liten, liten bit kvar. Eller? Mm. Ja, jag tror det. Men vi säger att det är färdigt. Åh, oh, vad händer där? Oh, jag vet inte. Vi säger att det är färdigt. För jag kommer ju lätt spela det här spelet någon gång. Och då kommer ni få se den sista bossen. Men nu kör vi lite Super Mario World då. Vad har vi här? Vi har... ah, The Special World. Just det, ja. Ja. Eller va? Vänta, nej. Vad stod det? Beyond the Special World. In the Super Mario World game, the look of the world helps helps give the game its atmosphere. This special version gives that look a twist. Once you clear the special world and arrive back in Dinosaur Land, you'll notice things are a little different from how you remember them. Why not start a fresh adventure to see what this strange world has in store? Okej, så det här är efter man har klarat Special World då, antar jag. Jag tror inte det är någon skillnad från vanliga spelet. Eller det kanske det är, jag vet inte. Men ja, det är ingen större skillnad i alla fall. Så det här är väl egentligen bara Super Mario World, om inte jag helt fel då. Så jag vet inte hur roligt det är att köra här kanske, men det kanske är lite skillnad. Jo, de där finns inte i... eller ja, jo, det gör det i och för sig. Det är ju bara en vanlig Piranha där istället. Så ja, det är ingen större skillnad. Ja, nej. Det här är bara Super Mario World egentligen. Jag vet inte hur intressant det här är att köra. Men, eller det kanske är lite skillnad ändå. Wow! Vad händer? Okej. Okay. Jag trodde det här skulle vara en... ja, en Koopa-käll liksom. Men det såg inte ut så riktigt. Ja, jag antar att det är lite skillnad då. Men, nu är vi ju snart ja, inte i famn, i hamn säger man. Men ja, 99 liv har vi också. Så vi kommer ju troligtvis inte få game over. Men frågan är om det där ens gjorde någonting. För det känns som att... ja, alla världar är ju redan upplåsta liksom. Så jag vet inte riktigt. Ja, vad ska vi göra egentligen? Vi får väl bara välja någon bra bana. Denna kanske är bra, vad vet jag. Ja, det är väl en helt okej bana. Här har vi en till sån här. Härligt. Ja, men Super Mario World är ändå... och kolla, oh wow! Alla Koopas ser ju sjuka ut ju. Det är ju Mario typ, fast... sass eller något, jag vet inte. Det är så jag skulle beskriva det. Sass. Det är vad de är. Ja, men Super Mario World är ju... jag skulle säga att... ja, det kan nog vara det bästa 2D Mario-spelet. Eller? Mm, det är lite svårt där. Mario 3 är också bra liksom, men... vänta, vad gör jag? Vi ska ju trycka på on-knapparna, jag är ju ute och cyklar ju. Nej, men antingen är det Super Mario World eller typ... jag vet inte. Alltså, jag är ju en sån... jag gillar ju typ New Super Mario Bros. Wii. Jag tycker det är ett av dem... alltså, jag gillar spelet jättemycket.
Det är väl mest för att jag har kört det mycket också antar jag, så det är väl, ja, mycket nostalgi och sådär kanske. Men jag tycker det är kul att köra co-op och sådär mest. Det är väl det roligaste egentligen. Och köra det själv kanske inte är jätteroligt, men att köra liksom fyra personer eller någonting, det är ju, ja, det har potential att vara riktigt kul i alla fall. Jag menar, ja, det finns ju, oh, wow. Kom igen nu, nej. Kom igen. Nej, vad dåligt. Nej. Kom igen. Nej. Nej, men jag menar, det finns potential när man spelar flera stycken där att det kan, ja, hetta till lite och allt kan hända liksom. Man studsar på huvuden och jag vet inte. Ja, men det är kul, det är kul. 27 poäng. Det blir bonusspel, va? Tror jag. Det känns som det. Jajamän, bonus game. Jag tror jag kan det här, va? Nej, jag... Här ska vi stå. Ja, men vad gör jag? Ja, men kom igen, vad dåligt. Nej, jag är ju helt ute och cyklar ju. Ja, men kom igen! Jag har aldrig varit så här dålig. Jag lovar. Ja, ja. En one-up. Wow. Wow, säger jag bara. Ja, men jag vet inte riktigt hur sugen jag är på att fortsätta här. Kan man... Kanske vore kul att se hur världarna ser ut, men de ser ganska lika ut nu alltså. Den största skillnaden är nog egentligen bara... Ja, eller det finns ju i princip ingen skillnad. Skillnaden är bara utseende på spelet, antar jag. Ser lite annorlunda ut. Jag vet inte, det ser ut lite som typ på Gameboy när man sätter på ett colorfilter. Då brukar det bli lite så här. Typ. Ja, jag vet inte. Den här skogen brukar väl vara grön, va? Och det här stället brukar ju inte se... Ja, brukar inte se ut så här. Här är vi specialvärlden. Kan man gå till specialvärlden igen, eller? Star Road? Ja, det kan man ju. Vi kan väl köra sista banan, den är ju lite rolig, kanske. De har rätt roliga namn de här. Outrageous. Funky! Den är nice. Hopp. Ah, men skojar du? Vilken noob jag var, vilken noob. Det kanske är dags att avsluta. Det känns som att, ja, nu är vi tillbaka här liksom. Finns det något i Yoshi's House? Nej, inget speciellt. Ja, men då tycker jag vi tar avsluta. Så tack så mycket för att ni kollat. I nästa avsnitt så blir det väl ett vanligt spel då, eller ja, inget specialspel. Det blir Earthworm Jim 2. Jag tror vi har kört ettan. Kanske. Eller? Nej, det är nog så att ettan finns på Sega Mega Drive. Ja, Nintendo Switch Online då. Som jag inte har börjat. Jag kanske kommer börja det någon gång. Jag menar, hur många spel har vi kvar här? Vi har kvar 1, 2, 3. Massa special. Ja, två, ja, vi har 5. Ja, vi har rätt mycket kvar. Det är mycket special också. 4 specialspel, så det är 2 avsnitt här. Men ja, vi får se. Jag kommer nog köra det någon gång i alla fall. Det här Sega Mega Drive collectionen då. Eller collection. Ja, jo, det är det väl antar jag. Men ja, om ni gillar videon i alla fall så är det bara en like. Så ses vi i nästa avsnitt helt enkelt. Så ja, hej då.